Bunyoni. Vi är mitt i Afrika och det var här allting började för mig en gång i tiden. Det var här jag började jobba på en lodge för ungefär 15 år sedan var det. Och vi började köra våra gorillaresor just härifrån den här sjön. Det här är en plats jag älskar. Jag tycker det är så vackert och fortfarande väldigt orört. Det är en av Afrikas allra djupaste sjöar. Och här finns det 29 öar. Vi befinner oss på ungefär 2000 meters höjd. Och det är jättemycket fåglar här. Själva namnet Lake Bunyoni betyder sjön med de små fåglarna. Så för fågelskådarna är det här ett riktigt drömställe. Man kan ta en morgonpromenad med en duktig guide. Men sen kanske det mysigaste är sen att gå själv här. Jättebra att fota. Mina bästa fågelbilder i Afrika tror jag har tagit här. Så det här som jag vill att mina gäster ska känna liksom lugn och harmoni och verkligen känna att man är i Afrika. Och det är här man också träffar många av lokalbefolkningen, kommer Afrika lite närmare. Och det här stället som vi bor på är ganska enkelt, men det fina är också att 75% av vinsten går till massa bra projekt, träplanteringsprojekt. Man sponsrar också änkorna på olika sätt genom att ge dem getter och grisar och sälja deras hantverk. Och man sponsrar också de föräldralösa barnen då. Det är jätteskönt att bada i Lake Bunyoni. Här är vattnet rent och det finns ingen farlighet i vattnet. Man kan simma runt ön. Men det är också rätt skönt att bara sitta utanför sitt tält. Kanske ta med sig fågelboken och en kikare och kameran. Man kan ha lite semester i semestern här. Ekoturism handlar väldigt mycket om att sponsra lokalbefolkningen. Och kanske aldrig de här barnen i skolan som vi sponsrar och änkorna kommer att se en gorilla. Men jag hoppas de förstår att det är ju på grund av att bergsgorillorna finns här och alla andra vackra djur i en vacker natur. Det är därför de också har möjlighet att få hjälp genom ekoturism och att vi kommer hit. Jag tycker det här är en bra plats att sammanfatta lite av vår resa eftersom det på något sätt det var här allting började för mig. På den här resan så har vi ju sett schimpanser och bergsgorillor och träklättrande lejon och fåglar och många, många andra djur. Och hoppas att detta har väckt ett intresse för hur man kan resa i ekoturismens anda. Där man känner att man också bidrar till att se till att de här djuren får fortsätta att leva. Mycket då genom att man tar hand om lokalbefolkningen. Jag tycker i alla fall att det är det absolut bästa sättet och rädda de här djuren. Ja, det har överträffat mina förväntningar. Helt klart. Det kan inte bli mycket bättre. Vi har upplevt jättemycket och bott på fantastiska lodger. Bergsgorillorna, det gör det. Nej, det värmar som hjärtat. Tuff vandring, men när man sen kom till mötet, det var ju kärlek direkt. Alltså. Och Anneli som guide är hon ju otroligt kunnig och engagerad. Så att det märks att hon gillar det hon håller på med. Hennes kunskap är ju ovärderlig, liksom, att resa med att man får så mycket mer än bara att förflytta sig mellan punkt A och punkt B. Hon är rejäl och vi vet att hon jobbar för sin ekoturism och har verkligen koll på detta.
is that she looks very well after her guests. Så, ja, det blir till att hemma och spara igen. Skål.